Jag frågar dig, kommer du att vara kvar som partiledare? Du vet ju redan valresultatet. Nej, jag frågar dig. Jag har redan förklarat. Om vi är större än de rödgröna så kommer vi fortsätta, annars gör vi det inte. Kan du ge besked ikväll, Jonas Sjöstedt? Är du minister om ni vinner valet? Det får vi se då. Ja, det är På Medelhavet har nyss dött flera hundra människor, tusen människor har dött, och vi har många döda som försöker fly. Då är vårt förslag att vi ska öppna konsulat och beskickningar för att människor ska kunna söka asyl utan att behöva våga livet och kanske dö i Medelhavet. Hur finansierar ni det? Det kommer ju kosta pengar. Hur finansierar ni det? Det är väl ointressant om det kostar pengar. Han ville att partierna skulle komma överens. Till slut så lyckades man komma överens om det man var överens om. Men man var också väldigt tydligt överens om vad det var man inte var överens om. Och det handlade om begränsningen av vinst. Nu försöker du tolka in det som att man var ändå överens om att man inte skulle göra den här begränsningen. Så den politiken står fast för. Men jag vet ännu inte vilka möjligheter det finns i detalj hur det ska gå till. Vet jag inte längre ännu. De rödgröna partiernas beslut att inleda försök om att införa 6 timmars arbetsdag. Detta ska ske på försök i vissa kommunala verksamheter, har man sagt. Miljöpartiet vill ha 35 timmars arbetsveckor. Vänsterpartiet vill ha 30 timmars arbetsveckor. Varför vore detta förödande, Göran Hägglund? Ställ frågan först till Gustav, han behöver snart gå hem. Ja. Vi vet inte vad prognosen ser ut längre fram. Jag har skrivit ut den här långsiktsprognosen som Energimyndigheten tar fram. Du skulle väl kunna läsa den till imorgon? Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Och behåll den där, Janne. Behåll den där, du. Du måste men du måste ju kunna läsa den. Jag har läst den där flera gånger kanske. Nej, men du har ju sagt att de europeiska utsläppen med 1,2 miljarder ton. Fredrik Reinfeldt, det är tydligt beslut som ni har fattat för att släppa ut de här komplexgasutsläppen. Och du, Fredrik Reinfeldt, brukar stå i riksdagen de gånger man får det. Nu är det Fredrik Reinfeldt, så säger du att Sveriges utsläpp är så små, det spelar ingen roll. Men de spelar roll, det här utsläppet. Har du hört att jag har fått ordet eller förbindelse? Good evening, Mumbai. Namaste. The eyes of the world are on China. Sorry, on India. Hur går det med Hanif Bali i Sverige efter valet 2018 innebär att vi kanske rent av har reseförbud till Sverige från muslimska länder och så vidare. Vill du kommentera det? Sverige för en annan politik. Ja, jag tycker det är väldigt roligt med att vi ser en kryptokommunist här sitta och vara ledsen över att inte få åka till USA. Det är lite som att Jimmy Åkesson ska sitta här och vara ledsen över att han inte får åka till Mekka.